Ferran. Ja. Sjung bara. Ja. Jag tänkte att vi skulle ha en baskagge. Ja, four on the floor. Four on the floor. Vi har inget tempo. Kör, ge Per ett tempo. Där har du det. Det här är bra. Ja, där är det. Nej, det är D-moll i original. Det är E-moll, va? Nej. Jag vet inte. Ska vi börja med vers, eller? Ja, vi börjar med vers. Jekyll och Hyde. Ja. Alltså jag vill bara vakna på morgonen, ligga i sängen, sova. Och så är jag så trött och så vill jag bara att du ska öppnas och du ska springa. Du ska springa, ställa dig upp på sängen och bara